Att läsa en roman av Dan Brown, det är lite sådär som att se utkastet till ett filmmanus till en actionfilm, tycker jag. Ja, det är faktiskt det här är ju liksom, det är ju som en Bondfilm fast med light action, eller hur? Va? Det är ju spänning och man får åka hela världen runt och så. För återigen så är ju en av hans romaner om Robert Langdon. Och nu är det ju Dantes Inferno. Det är en dödsmask som är inblandad här, som dessutom är stulen. Jag avslöjar det. Jag tror inte att det är så mycket avslöjande. Men den här gången har han en ung kvinnlig läkare till hjälp. Spelar av Felicity Jones. Och framförallt så är han jagad av Omar Sy, som vi känner igen från Oväntad vänskap. Och inte minst min favorit, Sidste Babette Knudsen, som är med. Tyvärr har vi ingen klipp på henne. Men vi har ett klipp här där de är i en mycket vacker sal där en av ledtrådarna ska finnas. Vi tittar. Was I given an injection? When? At the hospital. With a hypodermic? No, you were intubated. Anything you got came through the IV. Not at the hospital. I was fully dressed. I was in the back of some car at some point in the last 2 days. And something was injected into my bloodstream, and now I'm showing signs of an illness. What if? What if what? You know, what if I'm the carrier? Ja, jag kan tänka mig att det kan bli Oscar för klipp, filmklipp. Det är väldigt snyggt gjord den här. Den är ju vansinnigt bra gjord av Ron Howard, måste jag säga. Men jag föredrar ju Ron Howards förra film som vi pratade om här för ett tag sedan. Beatles-filmen. Som var, alltså, det är lite, han har inte gjort det med vänsterhand. Han gör det snyggt och skickligt, men jag blir inte särskilt engagerad. Så den får en svag trea. Mycket på grund av Ben Foster i en biroll som är miljardär som vill sätta stopp för överbefolkningen på jorden och sånt där. Det är det som är själva grejen, att det är ett virus som måste stoppas. Sen får den trea. Man blir nöjd och glad. Det är samma tema som The Kingsman. Är det så? Var det det är också överbefolkning på jorden som måste stoppas. Ja, men det är väl det spännande. Som de här Mad Science-typerna. Vi ska kasta oss över veckans höjdare enligt herr Svensson här. Och det är ju Johannes Nyholm som fick Guldbaggebelönad. Hans debutlångfilm är något så hjärtevärmande fantastiskt. Jag satt med tårar i ögonen och en klump i halsen. Jätten om Rickard, en 30-årig man, autistisk, med missbildning, lite elefantmannen. Alltså, mamman har övergett honom. Han bor på ett specialhem. Vi får vara där mycket med han och hans vänner där. Och han spelar bull. Och om det är någonting som är en allvarsam lek, för jag var göteborgsk, så är det bull. Det är väldigt viktigt i filmen. Titta på Jätten. Underbar film. Om man ser ett bullparti som ett solsystem, så är kloten planeter och lillen solen. Planeterna cirkulerar kring sin sol. De trängs och flockas där i värmen. De vill alla komma närmare centrum, sin världs mittpunkt. Om du har ett riktigt omöjligt läge så går det alltid att lösa på något sätt. Om det inte går på annat vis så går det på tossavis, som min mormor brukar säga. Och tossavis i bull, det är att flytta lillen. Istället för att stångas med de andra för att komma närmast centrum, så kan du flytta centrum. Flytta världens mittpunkt. Ja, nu ser i bakgrunden här, alltså, så vackert filmar han är också. Rickard, han har ju också, när det känns som allra svårast, när han saknar sin mamma, det är en fantasiscen vi ser här, så har han ju sin molgam. Han har ju en 50 meter hög jätte. Och det är han själv som är lång och ståtlig och vandrar över landet. Och hans vänskap med Roland och Rickard, deras vänskap när de inte får vara med i bullklubben Tre kulor längre. Alltså, den är så omtumlande härlig, så jag har inte mycket hår, men det reser sig i nacken alltså. Det här är en mycket stark fyra, den här filmen. Det är en underbar film. Jag säger att detta, ingen kommande svensk film kan slå den här i år. Detta är Guldbagge. Årets bästa svenska film. Måste bli Guldbagge. Alltså. Att du talar om den som om det vore en femma. Ja, men det är nästan så att det är en femma. Ja. Men den kanske skulle sett lite annorlunda. Jag vet inte riktigt. Men jag tänker mycket på den och jag älskar filmen. Och den får fyra starka solar. Vad roligt. Mycket en bra film. Svensk film. Alltså Jätten. Ja, Jätten. Missa inte den. Mm. Och Johannes gjorde den här Las Palmas. Fick han ju inte Oscar, kan han inte ha fått. Men han fick ju en Guldbagge för den. Ja, för han använde sin dotter. Liksom, ja, just det. Det är helt underbart. Det här klippet var ju helt fantastiskt. Och jag minns att när det här kom, man såg det om och om och om igen. Och skrattade och skrattade. Och jag menar, när det var höstens filmpresentation och Johannes kommer in bland alla andra regissörer. Och han bara är helt avväpnande och man bara känner,
ursäkta, är det regissör? Vad är han för filur? Liksom? Men det är så underbart. Va? Han bara tar in och det är slussen är öppen och inget filter. Va? Ja. Vi går på nästa som är då äntligen ja. Peter och hans drake Elliot. Där, draken Elliot. Och den första gjordes ju för många år sedan. Ja, men som Disney-tecknad. Det är ju Disney detta. Och efter en så bilolycka blir den lille killen Peter ensam i skogen och lever nästan som en tarsan alltså, i skogen. Men han är inte ensam, för draken Elliot är hans gode vän och som tar hand om honom. Och vi tittar på ett avsnitt ur filmen här. Vi ser. Elliot! Oändliga historien. Alltså. Ja, och här, titta här, nu ser vi bakom här hur han, de leker kurragömma. Alltså det är väldigt, det var kul, jag såg det med min yngsta dotter, hon är 22 nu. Vi har ju bägge barnascener kvar, vi satt bara och njöt och tyckte att det här var, det är en solklar tre solar så att säga det här. Den är charmig och härlig. Och lite sorglig kanske också, eller? Oh ja, ska vi... Nej. Alltså den är svenskdubbad, men den är ju småläskig. Så att det händer ju männen på sågverket här, va? Får ju reda på att det finns en drake i Millhaven där i skogarna. Så det blir ju läskigt, men allting ordnar ju upp. Vilken sig. Ålder skulle du säga? Med föräldrar alltså, sällskap? Ja, för det är svenskdubbad, så gå med och men avvakta. Men 5 år kan man nog vara, va? Mm. Ändå. Det tror jag. 5 år får det vara, tror jag. Ska vi avsluta med lite rock'n'roll här? Alltså, de är ju sådana tulpar. Jag intervjuade dem faktiskt för många år sedan. Träffade jag Noel. Kan inte, ja, mest fast ändå. Ja, Oasis ja. Är Oasis. Jag är Suede-kille. Vad är du? Ja, det är mer... Blur? Ja, mer Blur. Mer Blur, alltså, okej. Okay. Men Oasis Supersonic, den är mycket underhållande, de här killarna. Vi kollar på när de rockar fett här. I was glad they were together in a band. I would not have wanted Liam in a band without Noel. But it all happened too quick. Just too quick altogether. What, you ask me if I'm happy? Listen, I've got £87 million in the bank. I've got a Rolls Royce. I've got 3 Stalkers. I'm about to go on the board at Manchester City. I'm part of the greatest band in the world. Am I happy with that? No, I'm not! I want more! Alltså, han är, måste ju älska det här också. Även ja, med han älskar, det är roligt. Jag berättar att jag, sen jag var 10 år, var liksom fan av Manchester City. Det uppskattar de väldigt mycket eftersom det, alla bara pratar om Man United. Så det tyckte de var kul, va? Ja, jag ger den en 3. Gå och se, den är 2 timmar lång. Mycket underhållande, dock inte så gripande som Amy. Filmen om, du vet. Vi tittar på filmerna som är då. Så är det ju Inferno 3 solar, jätten. Underbar film, 4 solar, måste bli guldbaggar. Peter Draken 3, Oasis Supersonic 3. Och missa inte Ohadnahar, alltså det här är en jättebra Ohadnaharin koreografen. 4 solar till den. Den går på en liten biograf runt om i landet. Sök upp den filmen, mycket fin också. Mr. Gaga. Mr. Gaga. Vad roligt, tack snälla för idag. Tack så mycket.